genom skogen klockan 12 i natten någon gång. Ja, då kanske du vet vad som finns där, för det är spöken jag talar om. Månen var full, jag spelat på en krog. Och vägen hem var alldeles för lång, så jag genade genom en skog. Men akt var mörkt, jag såg ingenting, så jag snubblade på en sten. Och när jag tittade upp igen blev jag bländad av ett sken. Kanske var det för mycket alkohol, kanske hade jag tuppat av. Men framför mina fötter stod en rymning från en grav. En kvinnlig skepa så bländade vit igenom skinlig skrud. Och jag märkte att det jag nu träffade på, det var ingen vanlig brud. Jag ville springa därifrån, men kroppen rörde sig inte en tum. Jag viftade med armarna, då öppnade hon sin mun. Och hennes tänder var större och vassare än vad en människas brukar vara. Då fick jag äntligen fart på benen och jag löpte rätt så bra. Och jag önskar jag hade kunnat ta ett kort på denna fröken. För när jag väl kom hem igen så de lät att det finns inga spöken. Att det där på att jag kameran med emot mig och sa att nu ska vetenskapen få vad den ska ha. Så i regn och rusk gav jag mig ut i skogen där hon fanns. Jag väntade och väntade med romanerna.